Hej, god morgon, välkomna till en ny dag, ny vlogg. Hoppas ni mår bra. Idag är en ny dag. Det är faktiskt vår andra, eller om man räknar med första dagen som ni såg, så är det faktiskt tredje dagen. Så vi hade liksom vår första heldag igår. Vi ska ner till frukosten nu och käka lite grann. Klockan är snart 9:00. Let's go and eat some breakfast. Det blåser ganska mycket idag, vilket typ är ganska skönt. För att det är typ 35 grader. Så att man behöver liksom lite vind. Tjena. God morgon. Frukosten här var också väldigt nice, måste jag säga. Vi åt ju frukost här igår, obviously. Man kunde göra sin egen smoothie, man kunde göra sin egen omelett och pannkakor och alltihop. It's not for me to say you love. Go with the brothers, boo, you know how we do. It's smörja in sig. Oh shit. Jag bränner mig alltid om mina axlar. Jag pratar med min vlogg här. Ja. Villa, du får hjälpa mig att ta min rygg. Nu. Ja. Så nu har jag bytt om och sen så jag ska bara ta på mig någonting över det här, för att nu ska vi gå och äta lite lunch. Och sen nu har vi varit uppe och hämtat GoPro'n också. Så att den här kör vi med lite i vattnet sen. Bada på den här hoppgrejen som är där ute. Couple birds came up beside me, had to feed them some Bob Marley. Swear I heard them angel calls, lay outside as heavy falls, heavy falls, heavy falls. Ja. Nu ska vi hoppa. Oh my gosh.
gjort klart allting på stranden. Det var som ett träningspass det där. Riktigt jobbigt faktiskt. Så nu är vi tillbaka vid poolen igen. Och vi ska nog, vad skulle vi ta? Typ ta någon milkshake? Ja. Klockan är typ 4 så vi stannar väl i en timme till eller någonting. Men sen så måste jag upp och tvätta mitt hår. För det är väldigt salt. Då var vi tillbaka på hotellrummet och jag har duschat och gjort mig i ordning lite grann. Så här ser jag ut ikväll. Det är väldigt, väldigt varmt och väldigt fuktigt. Och sen är fan, jag bränt mig lite här. Och ja, får smörja på lite så här after sun. Jag är fan taggad på pizza ikväll. Ja, jag är jättetaggad på pizza så jag hoppas att vi kan gå till något ställe som har pizza. Standard insmörningen av myggmedel. För som ni hörde i min förra video så blev vi attackerade av myggor. Men Vilda, jag vill göra det här. Så, nu går vi efter middag hela familjen. Sängen. Ja. Middag. Nu går vi efter. Kom igen, sätt på dig skor. Så här ska vi äta ikväll. Mums. Så, då är vi tillbaks igen och klockan är typ 10. Så jag ska gå och lägga mig nu och redigera lite på den här vloggen. Och sen sova. Man är ju ändå ganska trött. Den här solen tar ju liksom all energi. Även fast man bara ligger så här på en solstol och inte gör någonting. Jag har målet att göra 2 till videos. Så vi hoppas på det, vi hoppas på det. Men godnatt hörni, sov så jättegott om ni kollar på kvällen. Annars god morgon eller god eftermiddag. Puss och kram. Hejdå!